Du, det blåser upp till semifinal. Vad har du för spontana tankar om den mot Norge? Nej, det blir väldigt roligt. Jag tror det passar oss bra. De spelar snarare kamboll som vi gör. Så jag tror det ska bli. Nej, det kommer bli fantastiskt kul. Du och Filip är ju van vid press i Sävehof i både den svenska handbollsligan och i Champions League. Hur tacklar ni press? Gör ni det ihop eller hur gör ni? Ja. För nu är det väl ändå lite press eller? Jo, men det får vi väl säga. Vi får väl höja oss lite här nu. Vi kan ju bättre. Helt klart båda två. Men det är bara, alltså, vi ska inte tänka för mycket på det heller, utan vi får ju köra vårt race liksom. Annars kan det bli fel också. Är du nöjd eller missnöjd med turneringen hittills, din turnering? Jag har inte spelat så där jättemycket, men jag hoppas givetvis på att få så mycket speltid som möjligt. Men ja, vi får se här. Den som är bäst spelar ju, så är det. Vad blir nyckeln mot Norge? Vi måste vara fokuserade. Alltså, alla bollar är viktiga. Alla anfall. Vi kan inte slarva bort något. Inte så mycket tekniska fel, för då kontrar de sönder oss. De är väldigt snabba. Mer då? Det gäller att vi har ett bra försvarsspel och målvaktsspel också då, så vi får lite lätta kontringsmål också. Tror du generellt att ett konstruktivt och anfallsglatt Sverige 2014 har lättare att besegra Norge än ett destruktivt 2010? Svårt att säga, men vi är ju extremt sugna på att spela den här semifinalen här mot Norge. Och att det är Norge gör ju inte det att vi blir mindre sugna, utan det ska bli fantastiskt roligt den här upplevelsen nu att få dem i en semifinal, och jag tror att det kommer bli bra med en rolig match. Och bra. Ja.